Tänk dig följande scenario. Du tar på dig en frottémuff som ser ut ungefär som de här gamla svettarmbanden som vi hade förut, eller som andra hade förr i tiden. Den är uppkopplad mot en dator och så sätter du dig vid ett tangentbord som också är uppkopplat naturligtvis och så börjar du skriva så här. Och så ser du orden flöda fram på skärmen. Efter en stund, 2-3 minuter, så plockar du bort tangentbordet och fortsätter skriva i luften eller på bordsskivan. Och orden fortsätter flöda fram på skärmen. Det som har hänt är att man via en process som kallas för elektromyografi och de här muffarna har läst av hjärnans signaler ut till musklerna. Inte rörelserna i fingrarna alltså, utan hjärnans signaler ut till musklerna. Och på det viset så kan du alltså läsa av vilken tangent du avser att trycka på. Och det här är naturligtvis bara första steget. Andra steget är kanske att du plockar bort händerna helt och hållet. Nej, men skämt åsido, händerna behövs alltså inte, för det är inte alls den motoriska rörelsen, utan det är spänningen i musklerna som man läser av på det här viset. Företaget som jag läste om nu precis, som jobbar aktivt med det här, de heter Control Lab, så det är superintressant företag. Det är en av världens smartaste människor som jobbar där. Och de är långt gångna med detta nu. De har ett fantastiskt utvecklingstempo och det här experimentet som jag beskrev här precis, det är alltså i full drift, det är fungerande. Och vad detta handlar om egentligen, det är ju ett brain-to-computer interface eller ett brain-to-machine interface. Ett sätt att kommunicera med maskinerna utan att vi ska behöva gå via våra vanliga kanaler, alltså via fingrar eller mun och så. Och fördelen med detta som BCI då, det är att du behöver inte operera in elektroder i hjärnan. Det är väl det som är det stora motståndet mot brain-to-computer interfaces. Det är det här, ska jag ha elektroder i hjärnan? Nackdelen är ju naturligtvis att åtminstone än så länge är väldigt enkelriktat. Det handlar bara om att kontrollera och styra. Det handlar inte om att få någonting tillbaka. Min dröm om BCI, det är att jag ska ha ett chip i hjärnan så att jag bara kan tänka en fråga och så får jag svaret ifrån Google och Wikipedia. Det är inte det detta handlar om, utan det här handlar om styrning och kontroll. Men det är tillräckligt intressant ändå tycker jag, för det är väldigt mycket fokus på det här gränssnittet mellan människan och maskinen idag. Vi såg ju så sent som igår, mycket handlar ju om att vi pratar med maskinerna och igår så kom ju Apple med Face ID med den här attention-delen. Alltså jag styr maskinen genom att titta på den. Min iPhone vaknar när den ser att jag tittar på den. Och det här är någonting som man jobbar väldigt, väldigt aktivt med idag. Att minska den här friktionen. Vi ska inte behöva plocka fram ett tangentbord och en mus för att liksom åstadkomma någonting. Vi ska inte behöva peka och ta och dra på någonting, utan vi ska på andra sätt kunna interagera. Och röststyrning är ju kul och fint på alla sätt och vis, men det är ju fortfarande en väldigt omständig väg från hjärnan till maskinen. Liksom, hela den här processen med mitt ljud ifrån min mun och mikrofonen i andra änden och sådär. Tänk om vi liksom bara kunde hoppa över allt det där och bara tänka det vi vill ska åstadkomma och så händer det. Det är löftet som den här tekniken bär med sig. Och jag vill att vi kan fundera på två saker här. Det ena är att vi kan sluta den här loopen naturligtvis. Och eftersom jag sa att vi inte behöver någon hand, så kan vi ju använda den här funktionen med elektromyografi för att kontrollera en protes istället. Och när vi tittar på protesutvecklingen så är den ju så fantastisk idag. Så att det är ju ingenting som säger att om jag blir av med min vänstra hand så ska jag ersätta den med någonting som fungerar som en mänsklig hand. Jag kan ersätta den med någonting som fungerar mycket bättre, som har 8 fingrar och fulledad och stark som en ASEA-robot. Och kan jag då styra den så, lika granulärt som jag kunde styra min gamla hand, så är det där så intressant att man kanske funderar på att hugga av sig vänsterhanden. Kanske. Den andra funderingen, det är ju att det behöver ju inte vara muddar jag tar på mig eller en smartwatch som jag har på mig som läser av det här, utan det kan ju vara ytor som redan finns. Och det är ganska enkelt att tänka sig att jag kan ha en sensor i soffan som gör att när jag sätter mig där så tänds tvn. Men ska jag byta kanal så blir det lite mer komplicerat. Och då ser jag framför mig den här IKEA-soffan som använder elektromyografi för att styra via din rumpa vilken kanal som ska visas på tvn. Är det inte en fantastisk värld vi lever i?